Superlördag på Viaplay. Kungarna av Manchester ska utses när United och City möts på Old Trafford. Tre kronor tar pulsen på de finska lejonen och vässar formen inför World Cup. Fighten alla väntat på. Mikaela Laurén mot Klara Svensson i Nordic Fight Night. En fullspäckad sportslördag du inte vill missa. Live på Viaplay och Viaplay Fighting.